Varje år i september, på den här platsen, händer någonting som har skett i åratal. Fiskare av alla slag, gammal som ung, väntar med spänning att klockorna ska slå 7. Alla väntar på att få fiska en väldigt eftertraktad varelse. En varelse som kan förekomma i en mängd olika färger, röd, svart, vit eller blå. Den ligger där bland klippor och sand, ovetande att den snart kommer att föras bort från sitt hem. Hummelarverna kläcks under sommaren och simmar sedan i det fria vattnet där det livnär sig på plankton. De lever så här tills de blir tillräckligt stora och faller ner till botten. Ungefär en av 20 000 överlever till detta stadium. Efter att det fallit i botten tror man att det gräver ner sig i sanden där det stannar tills ryggskölden nått en längd på cirka 1,5 cm. Som vuxen är hummen allätare och äter exempelvis musslor. Hummen blir könsmogen då ryggskölden har nått en längd på cirka 8 cm. Parningen sker på sommaren när honan precis har ömsat skal. Spermierna överförs buk mot buk och honan lagrar dem i kapslar tills äggen är mogna. Därefter tar hon hand om äggen som fästs under bakkroppen tills det kläcks runt ett år senare. Hummens två klor är olika. En vassare saxklo och en kraftigare krossklo. Krossklon är inte medfödd utan måste tränas upp. Under sitt 50-åriga liv slutar hummen aldrig växa. Och eftersom skalet inte växer måste det bytas ut då hummen inte längre får plats. Under det första levnadsåret ömsar den skal 3-4 gånger. Men som gammal ömsar den inte mer än var fjärde eller femte år. Hummer får bara fiskas mellan första måndagen efter den 20 september fram till den 30 april. Man får enbart fiska hummer med tinor, oftast agnade med saltad sill eller makrill. Som fritidsfiskare får man max fiska med 14 tinor var, men om man är yrkesfiskare får man använda upp till 50 tinor per person. Det är en väldigt svår kant att hitta nere på botten. Just här finns i princip väldigt få siktmärken att gå efter. Vi är inte nära land utan vi är mitt ute på här. Men däremot så vet vi att det finns en liten rullstensås eller en kant på en halv meter hög ungefär nere på botten här. Så vi har försökt ta ut två stycken enslinjer för att veta var vi är här. Och vi dividerar varje år lite grann om vilka enslinjer var nu och exakt var är det. För när man drar på botten så hänger ju dessutom buren en 20, 30, 40 meter efter båten kanske. Nere på botten. Så det är svårt att hitta den här kanten. Nu är det snart dags. Några få förberedelser innan den första tinan ska sättas i. Spänningen är olidlig. Alla hoppas på att få fånga den största hummen. Så att man släpper ner den helt och hållet på botten och sen så backar man ut så att linan står så snett som möjligt upp genom vattnet. Så drar man den försiktigt efter botten tills man kommer mot en stenkant. Humrarna älskar ju stenhålor och kullerstenar och bergskrever och sånt där. Så att då försöker man dra den längs med botten så att den verkligen hittar fram till hummerns gömställen. Så där det tar stopp då, det kallas för att det yxar. Yxar man fast hummertinarna så släpper man den. Den vanligaste storleken ligger runt en längd på 24 cm och en vikt på dryga kilot. Men det har rapporterats ett fall där en hummer på dryga metern och en vikt på 12 kilo har fångats. När tinorna väl ligger i vattnet låter man dem vara i 2 dagar innan den vittjas för första gången. Thank you.
Det finns givetvis flera regler om vilka humrar som får tas upp. Alla individer med en ryggsköld kortare än 8 cm samt rombärande honor måste släppas tillbaka. Nej, vi bara slänga tillbaka. Ses vi nästa år. Att hummen är till för att ätas, det vet vi. Men varför är den så eftertraktad? Efterfrågan på hummer är som störst runt nyår. Då säljs det mesta av hummer. Priserna är också som högst runt nyår. Förr i världen var det fattigmansmat. Numera är det ju bara dyrt och gott. Varför man vill äta hummer är väl som med andra exklusivare livsmedel där tillgången inte är så god. Det ser bra ut. Känner ju sig lite extra när man sitter med ett stort skaldjur framför sig. Tänk att hummen fortfarande har en sådan viktig roll hos många. Både för fiskare och för konsumenter. Klockan 7 den 23 september i år satt alla återigen samlade ute på havet för att se om fiskelyckan ännu en gång skulle bestå.